Varmt välkommen till denna minnesceremoni. En minnesceremoni där vi på Kulturskolan vill hylla och minnas de överlevare, de bortgångna och också de motståndare av Förintelsen. Det är tillsammans med mina kollegor och ett par av Kulturskolans elever som vi har valt att göra denna videoceremoni. Det är just denna dag, 27 januari 1945, där få överlevare befriades från koncentrationslägret Auschwitz-Birkenau. Vi tycker att det här är en oerhört viktig dag att påminnas om. Och att vi varje dag lever i den fulla införståelsen och övertygelsen om att hur vi tänker, känner och vi möter varandra, spelar roll. Varsågod. Anne Frank var en judisk flicka som levde med sin pappa, mamma och syster i tyska Aschen. När förföljelsen av judarna blev alltför svåra flydde de 1933 till Amsterdam. Anne fick en dagbok i 12-årspresent och till den kunde hon anförtro alla sina innersta känslor och tankar. Hon berättade om sitt liv i Amsterdam, men också ibland om kriget och om hur förföljelsen av judarna blev allt svårare. 20 juni 1942. Efter maj 1940 gick det ut för med de goda tiderna. Först kriget, sen kapitulationen, tyskarnas intåg, varefter eländet för oss judar började. Judeförföljelse följde på judeförföljelse. Judarna måste bära judestjärna. Judarna måste lämna ifrån sig sina cyklar. Judarna fick inte åka spårvagn. Judarna fick inte längre åka bil. Judarna fick handla bara mellan 3 och 5 och då bara i judiska affärer med skylten judisk butik. Judar fick inte visa sig på gatan efter klockan 8 om kvällen, inte heller sitta i trädgårdarna eller vara hos bekanta. Judarna fick inte uppehålla sig på teatrar, biografer eller andra nöjeslokaler. Judarna fick inte mer bedriva någon sport utomhus. De fick inte beträda tennisbana, simhall,
hockeybana eller andra idrottsplatser. Judarna fick inte heller hälsa på kristna vänner. Judarna måste gå i judiska skolor och många andra liknande förordningar. Så framlevde vi vårt liv. Och vi fick inte ditt och inte datt. Joppe säger alltid till mig, jag vågar inte mer göra någonting för jag är rädd att det är förbjudet. Vår frihet blev på det viset mycket beskuren. Men man kan nog hålla ut. Familjen Frank bestämde sig för att de skulle gå under jorden för att slippa undan judeförföljelserna. De gömde sig i ett gårdshus vid hennes pappas företagslokaler. 9 juli 1942. Kära Kitty, så sprang vi då i strömmande regn, pappa, mamma och jag, var och en portfölj och en kasse proppfull med saker i en enda röra. Arbetare som tidigt på morgonen var på väg till sitt arbete tittade medlidsamt på oss. Man såg tydligt i deras ansikten hur ont det gjorde dem att de inte kunde hjälpa oss. Men den gula stjärnan talade för sig själv. Under vägen berättade mina föräldrar hur planen hade att gå under jorden punkt för punkt hade kommit till. Vi hade redan under månader fört en del av våra saker och kläder i säkerhet. Nu hade vi hunnit så långt att vi den 16 juli frivilligt kunde försvinna. Tack vare uppropet hade det nu måste ske 10 dagar tidigare. Och vi måste ge oss till tål som rummen ännu inte hunnit bli riktigt i ordning. Gömstället är i pappas affärshus.
romansan ur Francis Poulencs sonat från 1962. Poulenc är en av Frankrikes större och mest betydande komponister under 1900-talet. Han var hårt utsatt i och med att han var homosexuell under ockupationen av Paris. Och därför tycker jag att han har en plats i det här programmet. Thank you.
Ann och hennes familj anpassade sig till att leva gömda, trots att det var svårt. De kunde inte röra sig utanför gårdshuset och var tvungna att vara helt tysta under dagstid eftersom att arbetarna en våning ner kunde höra dem annars. Ann försökte vara tapper, men hon längtade efter frihet. 24 december 1943. När någon kommer utifrån med vinden i kläderna och kylan i ansiktet, då skulle jag vilja gömma huvudet under täcket för att inte tänka, när ska det igen unnas oss att få lukta på frisk luft? Men jag kan inte gömma huvudet under täcket, utan måste istället sitta upprätt och visa mig käck och glad. Tankarna kommer dock, inte en gång, utan ack otaliga gånger. Tro mig, när man har suttit instängd 1,5 år, då blir det somliga dagar för mycket för en. Trots all rättfärdighet och tacksamhet så låter känslorna sig inte bortvisas. Cykla, dansa, vissla, se världen, känna mig ung. Det vågar jag här längta efter när jag skriver, men jag vågar inte visa det. Hur skulle det bli om vi alla 8 skulle gå och klaga och visa missnöjda ansikten? Jag undrar ofta, skulle någon förstå mig? Jude eller icke-jude? Eller skulle de bara tycka att jag är en backfish som alltid bara tänker på att ha roligt? Det vet jag inte. Och jag skulle heller aldrig kunna tala med någon om det. Då skulle jag börja gråta. Efter att ha bott i gårdshuset i 2 år började det äntligen se ljusare ut. Hitler och tyskarna mötte på motstånd i kriget som härjade i världen. Och Anns familj började våga hoppas. 21 juli 1944. Kära Kitty, nu kan jag hoppas. Nu går det äntligen bra. Ja, det går verkligen bra. Vilka fantastiska nyheter. Det har förövats ett attentat mot Hitler, inte av judiska kommunister eller av engelska kapitalister, utan av en ädelgermansk tysk general som är greve och till på köpet ung. Den gudomliga försynen har räddat fyrens liv och han undkom tyvärr med ett par skråmor och ett par brännsår. Ett par officerare och generaler i hans omgivning dödades och sårades. Den som utförde dådet blev arkebuserad. Detta är väl det bästa beviset för att många officerare och generaler är trötta på kriget och gärna skulle vilja förpassa Hitler ner i avgrunden. Men så långt har vi ännu inte kommit. Och jag vill inte gå de ärorika händelserna i förväg. Men nu märker du att vad jag nu säger är nykter verklighet. Det är något som står med båda fötterna på jorden. För en gångs skull svamlar jag inte om höga ideal. Men så blev det inte. Familjen blev förrådd. Och den 4 augusti 1944 greps de av tyska SS-militärer. Familjen splittrades och Ann och systern Margot fördes till koncentrationslägret Bergen-Belsen. I mars 1945, 7 månader efter att de greps, dog både Ann och Margot i fläcktyfus. Anns pappa Otto Frank var den enda i familjen som överlevde. Och det var han som gav ut dotterns dagbok för att hedra hennes minne. Känna tro igen. Drömmar.
Känna tro igen. Jag vill känna tro.